Jag får in lite. Det är nu är Taj Mahal det är. Taj Mahal. Det är Taj Mahal. Rutilu. Kira. Kalau kan? Kari. Kari. Rutilu kat sana baru. Om jag gör. Det är jag en kontinuerlig. Vad säger jag? Okay, आ जा। अंदर दे दे where is the gun? Here is the gun. Dang it.